När bussen åker framåt och vikten inte håller sig i sig så åker den baklänges. Och när bussen tvärnitar och vikten inte håller i sig så ramlar den framåt. Om Anna på bilden skulle släppa repet mitt i rotationen skulle barnet i pulkan fortsätta rakt fram i den riktning pulkan hade i den punkt där mannet släppte taget. Centripetalkraften upphör och därför upphör också centralrörelsen.